Välkomna tillbaka! Nu ska vi prata om en roman, en debutroman som utspelar sig under 1700-talet. Den heter till och med 1793. Välkommen hit, Niklas Tack så hemskt Jag och Dag. De första raderna... Man får inte spoila en sån här deckare, eller. Har du valt att kalla det däckare eller thriller? Eller? Det där var en liten fråga hur den skulle definieras, ja. men akademin löste det problemet åt oss genom ja, att de ge den en pris ha. som en deckare. Så. Just precis, det får man gratulera till. Tack. Så här inleds den i alla fall, 1793. Ett lik hittas i fatburen på Södermalm. Den är igenslammande sjö där allt kåkstadens avskräde hamnar. Den döde saknar armar och ben, ögon och tunga. En väldigt blodig eller ja. hemsk inledning. Det var ett nyskapande inom deckargenren. Ja. Det börjar med att man hittar ett, ett lik. Men det saknar i princip allting, det här liket. Ja. Vad, vad är det som har fascinerat dig? För Du har länge varit fascinerad av den här tidsperioden. Ja, det började för mig egentligen med att jag läste en serie som hette Arne Anka. Mm. Kommer du ihåg Arne Anka? Mm. Den var väldigt stor under 90-talet. Och den var skriven av en här som hette Charlie Christensen som uppenbarligen var en stor Bellman-älskare. In... Den här Serien var ganska plump och ja, ekivok. Jag var lite för ung för att, för att förstå den dimensionen. Men Mitt i den här då, ankans äventyr i Stockholms innerstad och i utelivet så kunde det plötsligt dyka upp en bildsatt Fredmans epistel. Och det där tyckte jag var spännande. Det var tydligen Fred Åkerström som Arne Anka lyssnade på. Det var hans mm. Bellman-tolkare han Men Bellman med. blev liksom egentligen också en ingång till ja. 1700-talet. Jag köpte min första skiva, som var då Vila vid denna källa av Fred mm. Åkerström. Och sen så knyckte jag en bok från mitt högstadiebibliotek mm. som var en Bellmanantologi, och försökte lära mig att spela gitarr med hjälp av en ackordanalys som fanns längst bak i den. Så att Bellman har alltid funnits med. Men från Bellman till det här otroligt blodiga och också rätt mörka som du beskriver. Det var ju en mörk tid, i alla fall om man ska tro att det här stämmer. Det är ju svårt. När man skildrar en tid så måste man ju fokusera på någonting. Och det går säkert alldeles utmärkt att skildra Stockholm som, som en vedervärdig stad eller som världens tryggaste plats. Det är bara att titta på alla berättelser om samhället. Som det är ganska långt ifrån där Bellmans beskrivningar när ja. man ser framför sig de här Fjärilvingad, Sug på havet... Jo, och... men det hände någonting. Alltså, tidigare, Före Fred Åkerström så var ju Bellman eh, det var ju en högerståndsgrej Man skulle stå i full 1700 drag och eh, sjunga Fjärilvingad. Eh, men Fred Åkerström gjorde ju arbetarklass av Bellman. Och det finns ju fruktansvärt många Epistlar som handlar om lungsot och de här stackarsfulla gubbarna som, som får stryk på gatan. Mm, prostituerade. Och folk som ligger i randstenen och är så bakfulla så att de förbannar det faktum att deras föräldrar ens träffades. Så att Det mörkret alltid funnits där. Mm. Um, Sen, sen har jag väl ett eget mörker som kom till också. Som du använder. Men du, som kom till, eller som fanns där från början? Bra fråga. Eh, och Min förmåga till självanalys är väl begränsad. Så att Det inte bara kommer svammel om jag försöker svara på den. Men Jag tror att jag har alltid varit fascinerad av skräck, kanske som mm. ett sätt att processa saker jag själv är rädd för. Mm. Det är ju det som är så fantastiskt med litteratur. Den mm. låter oss känna... Den känslor som kan vara väldigt starka i en säker miljö, via ombud. Mm. Men du berättade om huvudpersonerna. Här. Liket är nu avslöjat. Vi ska inte avslöja allt, men de hittar ett lik. utan Armar, ben, ögon och tunga. Det finns en... Det här liket hittas av en palt som var en typ av sedlighetspolis i gamla Stockholm. Han är veteran från Gustav III's ryska krig, eh, som avslutades några år tidigare. Och har, Han saknar en arm eh, och har en, en sorts träprotes. Eh, och han paras ihop med en, en man som heter Cecil Winge som är eh, själv är lungsjuk men, men agerar som någon form av utredare för Stockholms Och Det är de två huvudpersonerna, mm. som jag skulle säga började som en typ av Sherlock Holmes och Watson-figurer, mm. innan jag insåg att, att så var fallet och fick renovera dem. Men du, att, att grotta ner sig... för Du har fått väldigt mycket bröm för att, också, att du har skildrat en tid väldigt trovärdigt. Du har gjort mycket research, förstår man, ju, också av den här miljön. Att Det finns en, fanns en sjö som där liket hittades. Idag I dag ett Södra stationsområdet, ja. med en massa höghus där. Fatburen. Mm. Det är ju väldigt fascinerande, framför allt eftersom så mycket av Stockholm är intakt. Även om man bortser från Gamla stan så finns det ju väldigt mycket 1700-tals och 1600-talsmiljöer kvar. Fatburen låg bakom Medborgarplatsen, där Bofrids ligger idag. Fartburen är gammal svenska för skafferi. Och mm. Det var ett skafferi för hela Södermalm. Man bara slängde allt där? Nej, men Från början så, så var det en mysig fiskesjö. Mm -hmm. Men vi fick ju inte avlopp i Stockholm för en långt in på 1800-talet. så att Den blev äckligare och äckligare. Man började slänga slaktavfall. Det blev en öppen latrin till slut. Och vid den här perioden så var det ju en sanitär olägenhet av stora mått. Sen grävdes den till slut igen helt och hållet för att det blev liksom en coolare akademi. Mm. Vi sätter prata om att vi har hört till och med att det växer lite vass där någonstans. Ja, det är någon som har sagt det med att det fortfarande går att vass. Men jag vet att det finns några andra vattendrag. Till exempel Bersheli Park var i någonting som heter Katthavet. Mm. Och där, om, man, om man gräver där så har man hittat ekor som ligger kvar. Oj, utanför äh, Berns, kan vi säga. Går i Stockholm. Ja. Men, men att, att du har valt den här tiden... Det är Rebellman, men det finns ju också mycket mystik som man, som man kan utnyttja när man skriver, tänker jag. Äh, ja, absolut. Äh, det går ju för att läsa ihjäl sig på den här tiden, för den är ju väldigt väl omskriven. Mm. Äh, nu, nu läste jag väldigt mycket svensk fiktion, för det finns väldigt mycket sån också Uh, 1793 är ju året efter mordet på Gustav III. För det känns som att den vanligaste genrekonventionen inom svensk sengustaviansk litteratur är att mordet på Gustav III är en del av handlingen. Mm, och Det har du uh, gått förbi? Jag försökte efter... göra något annat. Mm. Uh, skulle du vilja ha levt på den här tiden? Pff, nej, det skulle jag väl kanske inte just för att, alltså Det finns till exempel en fantastisk bok som som jag är väldigt imponerad av, som heter Fukta din aska av Ernst Brunner. som, som är en fiktiv självbiografi av Bellman. Och den är mycket grövre tycker jag än min bok. just för att eh, alltså Folk borstade ju inte tänderna. Och så fort du fick minsta lilla liksom blessyr så kunde du ju sluta hur illa som helst. Och... Ja de, ja, de kapade armar och ben eller drog ut händer utan bedövning. Ja, ja eh, och man kan ju tänka på hur många gånger man själv har varit hos tandläkaren och hur mm. illa det hade blivit om man inte hade gjort någonting. Alla hade dålig andedräkt. Mm. Kvinnornas situation, då, i det här? Eh, inte så bra, eh, såklart. Det var ju... Men nej, du har ju en huvudperson. Jag har en kvinnlig huvudperson mm. eh, i min tredje del, eh, som är fattig och bor på i Mariaförsamling där hon, hon går runt med korg och säljer frukt. Mm. Uh, som också förekommer för också i Bellman. Att det var ofta en täckmantel för prostitution. Att man gick med en korg och sålde någonting? Ja, mm. uh, men verket var något annat man sålde. Mm. Uh, I hans fall är det inte så, men hon blir oskyldigt anklagad mm. för det. Jag, läste, jag tror att det var en blogg du skrev du att ibland blev det så mörkt och svart så att du, du fick ta till egen, din egen bebis, ja. som du fick under tiden du ja. skrev uh, och begrava det. näsan i uh, den där Visst. mjuka huden. Ja. Ja, det fanns även en katt där. Vi, ja, vi har fått två barn under tiden. som uh -huh. skrev den här boken. Men det har alltid funnits... Innan dess fanns det en katt mm. som man kunde gosa ner sig med näsan i. Och Sen kom det en bebis, och sen kom det en bebis till. Det <laughs> För att det blev så svart ibland? Ja, men jo, ibland blir man ju lite nedslagen. Mm. Mm. Eh, det är ju också så där. det är den bilden man får när man läser att det är mycket lukt, stank. Det är lustigt att folk säger det. Det är nästan inte en enda recension som inte har kommit. har kommenterat på Det Men det är väl att det inte fanns några avlopp? tänker Jag att det är bara det. bara men jag beskriver inte det. Nähä. Jag var till slut tvungen... så här, Skriver jag verkligen så mycket om, om hur det luktar? Så Jag var tvungen att gå tillbaka till mitt digitala dokument och söka på det där. Mm. Söka på så det lukt och stank. Ja. Och Det förekommer inte så mycket. Så det är en... det... jag, jag tar det väl som en komplimang. Ja, men, ja. men Uppenbarligen känner folk äh, lukter. Men ja, det är klart att det luktade. Vad händer efter den här? nu då? För Du måste ju ha fått äh, blodad tander. ja om, du, om, du, om jag säger att jag gör det mest förutsägbara som du kan tänka dig så kan du få gissa titeln mm. själv. 1794. Bra! Är blir, det så? Ja. Du är nästan nästa Kanske. del. Jag vet inte. För Men laget, du har börjat. Det är vad jag har börjat på. Det är ja. För det är det här du egentligen har velat, har jag förstått. Äh, jämt, att få sitta och ägna åt det här. När jag var liten så var jag ensam mycket. Jag har alltid föredragit att umgås i grupper om två eller färre. Så Jag har alltid varit väldigt beroende av att ha en bästa kompis och, eh, som har velat ge mig lika mycket tid som jag har velat ge Och Det har inte alltid varit fallet. Eh, och Då fanns böckerna, mm. från, från väldigt unga ålder. Så att jag kände att det finns en väldigt speciell magi i böcker som, som gör att du kan känna ett otroligt intimt förhållande till någon till tanter och farbröder som kan vara döda sen mm. länge. Mm. Men de är röster i ditt huvud. Uh, jag tyckte det var helt fantastiskt och har aldrig velat bli något annat. Än författare. Uh, men det kom en massa sidospår. Och det var kanske lätt att skjuta upp den drömmen. för Om man, om man går runt då i hemlighet och känner sig som en författare så riskerar man väldigt mycket när man faktiskt skriver någonting. för det kanske inte blir bra. och Du blev väl refuserad? Ja, jag jättemånga gånger. Mm. Absolut. Men du gav det inte. Nej. Men kanske mycket på grund av dumhet, för att jag, jag var ju så pass naiv så att jag bara skickade ut den till så här, oh, jag skickade ut den till de tre största förlagen först mm. för det vore ju så jobbigt om mer än en sa ja. Mm. <laughs> <laughs> och, och det hände ju inte. Så sen får man skicka ut den i omgångar. Men till slut så fick jag den bättre formen av refusering det vill säga ett, ett utlåtande från någon som faktiskt har läst boken. Och Jag fick flera sådana, och de var ganska samstämmiga. Så Det gjorde det ganska enkelt för mig att förstå vad det var som var problemet med mitt manus från början. För det behöver man ju hjälp i början och hela vägen. Hjälper. Ja, det är en stor kulturgärning att de skickar ut typen den här typen av utlåtanden mm. som är någonting som de inte känner någonting på. Men som, som författare så får du ändå ett professionellt utlåtande från någon som, som har läst väldigt. Leif GW är väldigt förtjust. Ja. Eh, Tack, Leif. Där jag kom Tack. Jag är eh, honom stort tack skyldig, ska jag säga. Och, eh, ja, det, var ju, det var fantastiskt. Jag såg inte det här i ni själv, men det började plinga till något fruktansvärt i min telefon. Mm. Och men roligt. Du, du äh, ville ha en sån här bästa kompis, men du har en skrivarkompis, har förstått. Vi ja, sitter emot varann. Eh, visst. Vi, äh, vi, blev, vi var frilansjournalister från början tillsammans mm. och ett eget kontor. Eh, det är Fredrik Backman. Mm. Och han, det var en period där när jag kände att jag... Jag hade nog de roligare frilansjobben. så började han skriva en bok. Han, han avsade sig i många av de här. Jag började skriva på en bok. Jag tänkte att det där var min grej. Jag visste inte att han ens ville skriva. en bok. Och Den blev En man som är trova. Mm. Mm. En man som heter Ove som i film filmatiserad och Hollywood ja, i, och, ja, uh, och i Hollywood. I var mans hem. Ja, men Vad roligt. Och ni, och ni, för ni sitter mitt varandra och jobbar? Ja, det gör mm. vi. Än dag. Cool. Mm. Du har du något, förutom din egen bok, har du några boktips? Min stora inspiration ja. när jag ville skriva den här det var en bok av Umberto Eco som mm. kom 1980 som heter Rosens namn. Ja. Som ju Sean Connery oh, spelade. Mm. Kanske Sean Connerys sista bra roll. Mm. Christian Slaters. Varför tycker mycket så mycket om den? den? kanske man kan få tag i. Ja, herregud, ja. Mm. Jag tycker om den, för att när jag läste den som, som liten –så var det att rafflande... Det var en detektivstory om seriemord i en medeltida munkkloster. superhaftigt. Sen, många år senare, så kunde jag läsa den, och då var det, en, det var fortfarande det. Men det fanns en till botten under, som var en idéhistoria. Och det handlar mycket om humorns roll inom den katolska kyrkan och hur det plötsligt blir en fråga om liv och död. Får man skratta åt Gud? Mm. Uh, så att den bara gav och gav, den där boken. Fantastisk bok. Han har faktiskt varit här, Umberto Eco. Wow. En mycket sympatisk person. Ja, mm. och han vilar i frid. Mm. Uh, men herregud, vilken, vilken intelligent karl. Mm. Ja, men det är roligt. Man kan läsa böcker, riktigt bra romaner kan man läsa flera gånger och upptäcka nya saker ja. hela tiden. Eh, du eh, hoppas att eh, 1794 blir av och att den blir lika spännande. Tack så hemskt mycket. Då får du komma tillbaka. Ja, det hoppas jag <laughs> Säg till nu, Backman, att han kommer hit. Ja, men det ska jag säga. <laughs>